Typ. Tack så fan. Vill ni ha folk på pickan? Pusha på. Jag har två flasher som ni vill rulla på dem. Ah, oh, du har köpt också. Tjena. Ja, då går jag. Fuck detta. Jag skit i det. Två utan kev. Mycket säkert. Minus sex som fan! Ja. Stabil, visst. Lång. CT. Kanske gå. CT. En CT. Ja, det är B. Vi köper eller? Ja, vi köper tycker jag. Jag tror vi kan ta det. Kan vi träffa med en skit? Två inne B. Ska vi stacka någonstans mitt eller B? Vi kan stacka. Ska vi stacka pool B? Men om du och Clint och pushar ut banan så gömmer vi oss 3%. Ja. Boosta mig. Var du 2B? Trep. De bara rulla. Mark till rulla. 52.
En close uppe någon. Flash B. En clear då. Ja, rull upp typ. Nej, chilla lite. Smoke sen. Smoke sen till rosa. Det är typ bara en som gör ljud. Nej, chilla. En till. De två kliver. Nice, överlevel. Pool fortfarande. What the? Bra run. Kom igen nu, big grabbar. Ja, nu kör vi. Nu kör vi. Ja, nu kör vi. Jag backar. Minus 34, vad som är det? Kort. Ja, jag håller kopp med AV. En dom insett. Dör. Nice. Tre mot en. Sight, korta. Innesight AVP. Det kan vara min dörr. Ja, jag kan. Plant. Snyggt. Såja! Nice. Jag rundar. Tjej! Minus 30 på en, minus 90 på en. Är det fan för close? Bomb long. Sista minus 90. Nice. Akta bäst snabbt. Second mid. Ingen mer. Död.
Oh my god. Lång. Mycket lång. Mm, jag kan inte gå och se. Låt mig upp runt. En kort. Ass. Kan jag flyga B här? Ja. Ja, jag så. Jag kan ta, jag kan flasha åt honom. Ja, jag faller hit med den. En slå. Nice. Jag lägger små hoppa. Vänta slå. Jag backar. En är lång. Smak, där. Mm, lång sista också. Han är inte live i alla fall. Nej, jag stängt in här. Va? Lite kort då. Jag bombar. Axeln ska upp. Kan det nog stå ner i mitten? Ja. Så ja. Jag tror det blir du. Det är lugnt. En till uppe bil. 20 HP mitt. 2B. Bomb. 2. Ja. En skitren. Sista banan. En bakom. Abo! Där är vi. Där är vi. Där är vi. Hey, kolla min kyckling. Döda inte den. Thank you.
2B. Bomb mid. Vem har någon? Av uppe Mexiko och banan. Oh my god. En kort. Det är en A-buss. BHP. Båda två. AVP. Ingen slope, akta bäst. Ja. Det är B. Quick. And. Flash off, flash. Åh, herregud. Eller droppa en spawn för att retake kanske, för jag har pengar. Smoke long. Död. Flashar bakom dig. Nej. Kort. Labo.
fint lad. Vi springer hus allihopa, second mid. Okej. Skjut inte fönstren. Okej, okej. Bara hoppa och dampa er alltså. Vid hus. Ute. Dinkad lång. Jag plantar. Men jag hade en nit där uppe. Min är snittig. En lib. En kommer kort. Inne sig. Ska vi köpa det? Ja, det vi. Jag kommer bara svinga bädden av honom. Jag tror inte de har man lyfta. Nej, det är en ruins. En kort. En stor ute ruins. Ett topp på kort, ett topp lång. Nu tar vi resten. Ja, det är så. Seten. Oj, han har ett OP, bara kör. Han har ett OP.
Rulla på. CT eller sight. Ja. Han har ett OP, ett OP. Ska vi rulla med Teknes B eller? Jag kan lägga en flash åt det. Jag lägger fönsterflash åt det. Bara smaka mål då. Trä. Ah, bo. Of course. Jag lägger flash. Kan vi allihopa springa second mid? Så smakar jag korta, flashar mid, så springer ni in korta genom smaken. Flashar en till va? Kör nu. Ja, vi är i mål. Ska vi backa B eller? Jag ska köra av den. Ja men rulla mitt, jag smakar lång. Så lägger ni får lägga en flash här, men jag smakar lång. Var är du på smokermålen bara, så kör ni. Akta, spinka och så säkert mitt så ni... Ja, akta ni inte dör, bara ni dör med det buss. Smokar är lång där. Låt det kom. Smok. De har två mål tolv på benen. Och förra rundorna, de la ingenting. Varken förra eller förfar. Vi kan fejka A och gå B sen. Jag smakar kort. Jag sitter på. Jag gör inget djup på B. Han gjorde. Ja, jag kan lägga en flash åt det. Ge mig flash. Jag lägger en flash åt det.
Bara... smoka C. Här är de. En smakar för kort. En lång. Bra. En lång. Två lång. Kom igen, vi måste. En till i smaken.